Ja, vars, David, var är vi? Halskår och vänka. Här har vi bott. Där uppe. I det här sovrummet där uppe. Det är vårt sovrumsfönster. Nu ska David visa oss runt här lite grann. Där ser man borta, ser man fjäll. Där ser man också där borta. Här är de en grill och en uteplats. Där satt vårt frukost i förrgår. Där har du fjäll igen. Ja, fancy. Schweiziska ambassaden. Just ja, den var där också. Ja, om man är sugen på jacuzzi så säljs den här för 65 000 norska kronor. Knappt använd som jag förstod det. Fina blommor, det är viktigt, Sint David. Så har de garage och ölbod. Ja. Yeah.
sa du? Det var inga proffsen då. Det var fel på rullen. Kom då bara. Ja, han har ju rätt så gott med det. Istället så lång tid när man nästan på lag. Det var inte så att jag fick det i sig. Lugnt utan. Middag. Lyft fram mot köstbit. Och det är energitid. Ja. Vi får göra det sen. Jaha, hur känns det? Det känns bra. Ja. Kämpebra. Kämpebra. Så här stor är den. Det här är mitt ben. Ja. Undrar om det är sån här varning. Känns det tittare varnas för det här? Den är redan död. Precis. Och sen vill jag att ni gissar, är det en hane eller en hona? Ja, det ser jag. Jasmin? Jag ser inte. Jag tror att det här är. Ja, det är en hona. Det är rom. Nästan tyvärr. Ja, det är lite tyvärr, men det. Det går att ta reda på den där om man orkar. Mm. Oj, vad mycket rom. Mm. Hur gör man det? Saltar, tror jag. Ja, vi kan ju prova. Mm. Ska jag gå och hämta en bunke eller någonting? Jag tror inte ni kommer äta. Okej. Tror du inte? Jag tycker ni om rom? Ja, vi älskar rom. Jag äter allt. Nu äter jag val också. Du kan bära den som den är då. Ja, men jag kan. Nej, jag hämtar en bunke. Det ingen som sa till dig, Jasmin, att val har rött kött. Jo, men... Vi gjorde ett undantag. Ja, jag hade inte berättat för dem att jag inte åt rött kött. Så jag äter pizza med salam och allting nu. Vad tyckte du om valen då? Det var nog annorlunda. Jag tror jag tyckte det var godare om jag var van att äta rött kött. Ja. Har han en grilla? Ja. Lite rött i mitten. Ja, precis. Mm. Den är hjärtat. Mm. Titta.
färsk. Ja. Färsk fisk. Och så vill vi gärna bort här. Blodranden. Mm. Klass med den som jag tog, den är, mm. den är 4 kilo säger vi. Oj, nej. Va? Var ska vi nu? Ja, nu ska vi, här kan vi gå och handla. Men nu är det stängt. Och sen har vi ett litet café här med fina fönster. Väldigt litet, men det är faktiskt en Coop-butik. Det blir ju fint. Var bara chansen på vad det kostar eller? Nej, du ska gå in och fråga. Ja. Vad det kostar dagligt. Vi kan gå med och få. Man vill ju se att det är dags. Alla stod och tog kort, bara så här. Det är mörkare än det där.